Hej! Idag ska vi lägga på en trailer. The Curse. Officiell trailer. 2022. Boyd Holbrook och Kelly Reilly. Ja. Jag vet inte vilka det är. Nej, inte heller, men det är för skådespelare. Ja. Det här var se på film, tror jag det är. Mm. Så vi får se här. En trailer. Ja, vi får se här. Eller en trailerfilm. 1, 2, 3. We've all dreamt of silver dash curses, man. Ja. Ooh, vid fina tänder. Nej, så har jag sett. Ja, det var förr i tiden man byggde upp. Ja, ni har också sådana där. Nej. Kanske inte sådana. Eller det skulle hjälpa med svanar och sådär som kommer förbi oss. Mm. Horrorfilm, va? Nä, vadå porrfilm? Horror! Det har man sett. Ja, fan i kämpen. Oh, om du tittar på sånt ska du fan göra. Nej. Det lät som du sa det. För du kan inte engelska horror. Jag vet inte om det är baserat på monster eller om det är baserat på... Ja, jag vet inte. One of the best in New York is New York is just good. Tiden här ska vara en av de bästa skräckfilmer någonsin. Ja. Därför ska man inte ha med sig den där lilla. Kommer någon att släcka det, ja. Och ta det. Mm. Därför ingen vill vara Lucia. The cursed. Jaha. 18 februari, Marcus. Det måste vi kolla på. Ja, du är så bra med skräckfilm. Ja, eller vi har inte sett på det. Nej, vi har gjort det. Nej. Kanske den här filmen blir det. Så att, ja, vad tyckte du, Marcus, du som gillar skräckfilm? Det såg ju intressant ut. Mm. Så att, ja. Och den såg... Ser spännande. Ja, så att det... Så det var roligt också, tycker jag. Ja. Du då? Nej, men jag tyckte det var intressant. Så att, jag är inte riktigt främst, jag kan så. Men om det är riktigt bra så kan jag få mig rädd och kan vara intresserad till det. Mm. Så att, jag har sett riktigt dåliga skräckfilmer som man bara... Vad fan kollar jag på? Kollar jag på en mördarfilm eller kollar jag på en skräckfilm? Typ så. Ja. För min del i alla fall, så att... Ja. Mm. Nej, men ja. Ja. Ger du tummen upp för den här filmen då? Eller trailern? Ja, det tycker jag. Ja. Vi tummar upp där. Looks good. Mm. Looks good horror. Så att, yes. Mm.